Så jag tänkte vi tar och gör ordning farfars gamla båtmotor här. En Volvo Penta 3,9. Jag vet inte om det står för 3,9 hästar eller vad det står för. Snabb är den inte, kan jag lova. Men jag brukar alltid ta in den så här en gång per år. Och så gå igenom den, tar den ner för gasen, kika så att allting är okej. Så jag tänkte ni kunde hänga med på det. Väldigt enkel sak, inget avancerat överhuvudtaget, utan du har ju choken här. Sen har du ju starten, så du har ju gasreglaget kan man säga. Där dör den ju för att den får ingen gas alls. Och så brukar jag ha den ungefär här när man startar och så full patte här. Och här stänger vi av, så har vi även ett 12-voltsuttag. Jag vet inte hur många ampere det är på, förmodligen inte allt för mycket. Jag vet faktiskt inte vad man ska ha det till. Det kanske är för om du ska ha en lampa på båten kanske. Ingen aning. Dragstart. Bra med kompression har den i alla fall. Sån här litet, en liten pinne här man kan styra med. Det är liksom inga konstigheter. Vi har en liten ventil här på bensintanken för att släppa in luften. Den här måste man ju komma ihåg att stänga när man ska bära av motorn från båten. Och så får man inte glömma av öppningen när man kör, för då får man snabbt problem om man har glömt det. Då kommer man inte långt. Men jag tänkte som så att vi tar ner för gasen här till att börja med. Tvättar av den, går igenom den. Sen ska vi se så att det kommer ordentligt med soppa i slangen här så att det inte filtret är täppt här. Jag tycker vi tar och börjar med en tvätt i alla fall, för att det här ser ju lite äckligt ut. Det är ju sågspån över hela, den här står ju i borden så att det kommer ju lite sågspån på den när jag står ner och sågar. Jag har inte plats för alla grejer, vet du. Det är för mycket prylar. Men jag tänker att jag tar och tvättar av den här så kommer jag tillbaka sen. Sådär, nu har jag varit ute och tvättat av den lite grann. Ska vi ta och plocka av kåpan här till att börja med. Bara skruvas loss sådär. Det blir lite vatten här. Det har vi faktiskt ett bränslefilter, jag har inte tänkt på det. Men nu det ser ut. Man kan öppna upp den och kika på det kanske. Det har jag nog aldrig gjort. Jag tror det filtret satt här. Jag får att det sitter ett filter här också. Jag tänker att vi tar och plockar ner gasen i alla fall. Lite snabbt. Ta en kik på den. Det brukar alltid ligga lite bös i den. Ja, nu ser jag. Så var det, just det. Det finns en extern inmatning här nere. Precis här. Där du kan koppla en tank, en stor tank om du vill. Som du har i båten då istället för att använda den här inbyggda tanken. Och då kör den det genom ett filter. För att sedan kopplas på här via en T-koppling. Så det är ju bara ett extra skydd då så att det inte ska komma in smuts i förgasaren. Men då är det som jag tror då sitter filtret här i. Då har vi benat ut det. Jag börjar med att lossa bränsleslangen här. Sitter ju med en sån här liten flergångsklämma, om man ska säga. Så. Se om man kan lyckas dra av den. Ta hjälp med en liten skruvmejsel här. Jag kan få bort slangen. Så. Nu är slangen lös här. Nu är det ju lite dumt på de här modellerna för att här sitter ju nippen som bränsleslangen går på. Och precis här ovanför sitter ju skruven som håller fast för gasen. Och du får inte in en nyckel här för att den här vinkeln är, eller struten är i vägen här, så vi får släppa på struten och vinkla ner den. Jag bara släpper lite på den. Vinkla ner banjokopplingen. Och sen kan vi börja släppa på förgasarens skruvar här. Det är ju två stycken M6er, en på utsidan här och en på insidan. På insidan kan vara lite knölig att komma åt. Det går rätt bra, man håller den med fingret så. Kunna hålla på mötten och skruva på skruven. Sådär. Fick vi ut skruv och mötter. Egentligen skulle man ju tagit de här saxpinnarna först. Men
Det blev då idag. Så. En saxpinne av. Ska vi ha till choken här också. Det här är ju gasreglaget, alltså det här är ju choken. Så. Typ bara ut den så där. Nu ska det gå och plocka bort allting här. Att den är gummipengd här borta. Så. Får gasen lös. Sådär. Så har vi, då börjar vi måla för flottörhuset för att det är ju där all skit. Vi ska plocka bort allting här. Nej, inte allt, men vi ska plocka isär den så vi kan blåsa ur den ordentligt. Men vi börjar med flottörhuset här i alla fall. Den sitter med 14 mm. Här i botten brukar det ju ligga lite skit. Ser inte så farligt ut. Lite torrt kanske. Här är då själva flottören. Den ska vi ta och plocka ut. Den sitter ju med som en liten pinne här. Så. Nålen. Det ser faktiskt ut som att det ligger lite gojs där i botten på. Herregud, kan jag filma det? Nej, ni ser inte det. Det ligger i alla fall här där flottörnålen låg. I botten där så ligger det lite bös. Jag ska ta och släppa på banjon här. Och så ska jag ta och försöka blåsa ut det som ligger där i. Banjon satt ju med 10 mm, eller 11. Jag kommer att återanvända alla packningar. Jag har gjort det i alla år så det kommer väl funka detta året också. Träspån i. Det är nog ingen bra idé att ha den här i borden. Där jag står och kapar. Jag brukar inte göra det här alldeles för avancerat. Se till att det. Man behöver liksom inte överdriva allting utan vissa saker här i livet får man försöka hålla lite manjano. Typ en gammal båtmotor är inte värd att lägga en miljon pengar på och köpa nya packningar. Det är bara att blåsa rent. Det ser ut som att vi fick bort den där grejen i alla fall som låg i vägen där. Det brukar också göra om man tittar in i förgasen så här. Så kör du brakelinen i munstickorna. Då ska du ju tydligt se att det sprutar in i förgasen. Där kommer det ju spruta in. Så att allting liksom är fritt här. Så, då har vi blåst ut allting. Vi har kollat alla munstycken. Och det ser ju bra ut allting tycker jag. 62151303 heter ju den här förgasaren. Bing-förgasare. Riktigt fin gammal klassisk förgasare. Bra mycket bättre att försöka hålla liv i en sån här än att gå och köpa någon kinesisk grej i alla fall. En jädra skillnad i kvalitet. Här är ju i stort sett en kopia på den. Nästan. Det är ju inte riktigt. Det här är till en gräsklippare. Som jag också håller på med. Men likheten är ju. Ja, det är inte långt ifrån va. Men man känner ju direkt. Alltså bara vikten på de här. Den här väger ingenting. Det är verkligen.
Så tunt allting. Den här väger ju rejält liksom. Mycket gods. Så ser man ju liksom bara det allmänna kvalitetsintrycket här är inte jättebra. Ta spjällaxen till exempel. Det är ett bra exempel. Titta här hur mycket det glappar. Det är själva spjällaxen. Det är ju helt absurt mycket. Så, en packning är uppe, på med banjon och en packning till. Då vill jag skruva fast det lite på lösen så. Vi drar inte åt den än för att vi kommer behöva justera den sen. Jag tänkte att jag kan gå igenom lite här med flottörhuset. I flottörhuset så har du en flottörnål. Det är oftast här du märker att du har problemen för gasare. Du har liksom lastat båten med alla grejer, du ska ut och köra. Och så vrider du på bensinkranen och så rinner det bara bensin överallt. Och det är då oftast problem här i flottörhuset. Och i flottörhuset så har du ju en liten nål, flottörnål så här. Det är den som bestämmer hur mycket soppa som ska vara i flottörhuset. Den går i här. Så har du en flottör, ligger ju här. Och så har du en liten led på den. Jag tar och skickar i den här. En liten sprint som brukar oftast se ut så här faktiskt. Självklart, det finns ju lite olika konstruktioner på detta. Så. Och grejen är ju att den här ska ju kunna röra sig upp och ner. Och det får inte vara något hål på själva flottören. För oftast kan det vara så att de här spricker och då fylls ju flottören med bensin. Och då flyter inte den. Utan då står ju den öppen så här hela tiden. Och då flödar förgasaren över, som de säger. Det blir liksom mer bränsle i förgasaren än vad den klarar av. Den dränks helt enkelt. Det var ett lätt sätt att kontrollera om det här fungerar eller inte, det att blåsa här i. Så det ska ju gå att blåsa i den när flottören är nere. Det ska inte gå att blåsa i den när förgasaren är, eller flottören är uppe. Så man kan kolla här då. Ja, där går ju att blåsa. Det är ju bra. Det fungerar ju flottören i öppet läge. Så vänder vi på förgasaren. Då är flottören stängd. Och då går det inte att blåsa. Så det är ett enkelt sätt att kontrollera att den fungerar. Så här vill man alltid se till att det är rent och fint. Det ska inte ligga en massa skräp här i. Oftast hamnar skräpet i botten på den här koppen. Och vissa förgasare har till och med en dränering här så att du kan snabbt dränera ut det som ligger i botten på koppen. Men det har ju inte den här bingförgasaren utan här får man ju skruva loss hela koppen och göra rent den. Men i alla fall, nu har vi ju sett till att flottören funkar, inga sprickor i den och ventilen sluter tätt. Så då kan vi ta och skruva på det här igen. Vi ser även till att den här är ren och fin. Det är lite skit i att jag blåser ut den. Så, nu är den ren och fin. Egentligen skulle man ju byta den här packningen runt här också, men jag har inte orkat bry mig om det. För att den gamla funkar bra faktiskt. Man ska inte byta något som fungerar. Man ska inte pilla på det heller. Sådär, då har vi blåst igenom alla kanaler. Jag har sett till att den är ren och fin. Så nu tar vi och hänger tillbaka den helt enkelt. Jag inte glömma gummipackningen här. Sådär, nu har jag förberett lite här. Jag har tagit bort den gamla packningen. Jag var väldigt noga. Tog ett rakblad och körde av den med. Hålla det plant så att man får loss hela så att den inte går av. Och nu ska jag ta lite silikon på den här tänkte jag. Bara väldigt, väldigt tunt med silikon. Smäller dit den. Upp med förgasaren. På med reglagen. Sen ska vi se om det fungerar. Jag glömde nästan. En bra grej att titta när man ändå står här. Det är ju att kolla så att det rinner ordentligt med soppa. Från slangen så att du ser så att inte filtret här är täppt. Och det man gör är att man lossar bara tanklocket. Jag ser inte nu det här, men jag lossar tanklocket i alla fall. Så tar man en behållare. Jag har inga vettig behållare, men jag har en gammal snusdosa. Det kan få la duga. Den är vit också, så det syns bra. Då tar vi och slår på soppan här. Rätt ner. Kommer ingenting. Slår på reserven. Kommer lite grann. Det är nog för lite soppa i, tror jag. Eller så har vi ett problem. Det vet man inte riktigt än.
Så att vi tar och tankar den först. Så att vi får ett vettigt väder här. Titta, det borde ju räcka. Oj, oj, oj. Precis, behöver vi toppen. Öppna den här bara så att det inte blir världens övertryck. Så, nu kan vi testa bensinkranen här. Rätt ner ska ju vara normal tank då. Så vi provar först med rätt ner. Det kommer ju soppa i bra takt här tycker jag. Provar vi reserven. Kommer lika bra där. Då tar vi och stänger den ner. Nu ser man, jag har nästan fyllt upp hela dosan här så att... Så det är ju godkänt, helt klart. Så mycket soppa hoppas jag verkligen inte att den drar. Då tar vi packningen här och så kommer jag lägga på lite universal silikon. Jag ska även ta och tvätta av allt det gamla packningsklötet från den här. Så återkommer jag. Vänta på oss. Handskar. Så vi kan klöta hur mycket vi vill. Jag använder Permatex Supra Blue. Universalpackningsmedel. Det är inget speciellt med det. Jag tycker bara att det fungerar väldigt bra. Det har aldrig svikit mig. Jag har pillat med motorer. Så jag tycker det är en suverän produkt helt enkelt. Kan jag starkt rekommendera. Dessutom så finns den lite här och var. Så att det är inget speciellt så. Tar man bara en liten klutt på fingret så har det kanske blivit lite väl mycket. Så går jag bara över hela packningen så här. Det finns ju även packningsklister man kan använda. Som förmodligen hade varit bättre i det här läget. Men nu har inte jag det så att det fick bli packningssilikon istället. Men det behöver absolut inte vara tjockt liksom. Det ska bara vara jättetunt så här. Egentligen bara täcka packningen. Något sånt där. Tycker jag är ganska lagom. Så lägger vi den åt sidan så länge. Så där, så tar vi och skickar upp på gasen igen helt enkelt. Det är inte konstigare än så. Och vi börjar med den här gummiflärpen här borta. Jag kan faktiskt ta och backa upp packningen så lite igen. Så man får ut för gasen. Så. Så skälper vi över gummipackningen här. På med reglagen. Här är gasen och så kåken här. Förstår den inte vill. Så. Så där. Så ska vi försöka få emellan packningen här också. Då vi skickar i den här emellan. Det var väldigt tajt. Då tar vi en skruv. Så finns att hålet är fritt. Det var det inte riktigt. Så där. Då bricka och mötter. Så tar vi insidan. Den krångliga sidan tycker jag. Det är väldigt svårt att få upp brickan och muttern där. Då kollar vi så att det går att se igenom både packning och förgasare. Om man inte klämmer något eller att något ligger snett. Så har vi ju brickan här. Ska vi försöka få på den på skruven här inne. Ah. Som sagt, det är lite pilligt detta. När jag fiskar upp mötten där. Så. Mötten på.
här. Som sagt, det behöver absolut inte dras för hårt detta. Så. I värsta fall när du drar för hårt så böjer du hela förgasaren här. Så att det blir som ett U så här. Då kommer inte packningen täta ordentligt. Nu ska vi sätta dit saxpinnarna och jag väljer att ta och återanvända dem. Så är det viktigt, man kan ju. Det hade varit mycket lättare att sätta i den så här. Men då blir det jobbigare nästa år, tycker jag. Så vi sätter dem som de alltid har suttit. Det beror lite på, vill man ha det jobbigt, jobbig montering eller jobbig demontering. Så. Så behöver man inte, böja de här helt galet liksom, utan det räcker liksom, ja, så det räcker liksom, den kommer inte komma någonstans. Får jag ta en näbbtång till hjälp här. Det är svårt att komma in med fingrarna här bakom. Ska man ju få med det här på film också. Något sånt där. Så där är ingen chok. Här har vi chok. Ingen gas, full gas. Grymt. Då var vi färdiga med det. Då återstår det bara en liten detalj. Och det är ju det här med bränslet i färsen. Då ska vi först peta ner den här banjon som vi inte har dragit än. Då tar vi och sätter på bränsleslangen på den. Sådär. Den här motorn är faktiskt ett arvegods. Det är min farfar som köpte den här en gång i tiden. Så den här har jag varit med om i många, många år. Nu har jag säkert haft den i 30 år. Inom familjen, om man säger. Det funkat bra så sett. Men trött kanske. Det är världens snabbaste grej detta. Sådär, då har vi kollat igenom förgasaren. Nu går vi vidare till propellen. Så ska vi ta och byta lite olja i den. Lite drevolja. Sådär, då ska vi ta och byta olja i drevet här. Och på den här lilla båtmotorn så är det bara olja i själva det här lilla huset här. Så det går inte upp i riggen som det gör på vissa. Utan vi har bara olja i den här lilla delen. Så vi tar och släpper på skruven här. Se till att vi har ett kärl här under. Så. Vi tar och rinna ut där. Nu har jag ingen manual till den här motorn så jag vet inte riktigt exakt hur man ska göra detta. Men jag har alltid gjort så här i alla fall utan. Så att jag lägger motorn horisontellt så här. Så ser jag till att all olja verkligen droppar ut. Och sen tar jag vänder på den och så fyller jag upp med olja igen. Så där tar vi och vänder på steken. Fäller ner den först så att förgasaren går fri. Jag använder mig av Castrol's Marine Gear Oil, SI90. Lite okänt om det är det jag ska ha, men jag har kört det de senaste 2 åren, det har funkat alldeles utmärkt. Jag gör så här att jag bara fyller upp här, för jag vet inte riktigt, det finns ju ingen nivåplugg riktigt. Men det här har funkat hittills. Jag har inte haft några bekymmer så jag tänkte jag kör på det. Sen vill man ju inte ha så att man
trycker dit pluggen, utan det får inte komma upp på gängorna här. Så jag fyller den till precis under gängorna. Oj. Nu ligger oljan precis under gängorna här. Så då tar jag och kör i pluggen. Packningen ligger redan här. Här ligger den när jag varit i 40 år. Jag vet inte hur gammal den här motorn är. Jag gissar väl att det är någon 70-tals historia. Så där, då har vi kontrollerat förgasen så att den är ren och fin. Vi har fyllt på ny olja i drevhuset. Nu ska vi ta och plocka bort hela kåpan här så att vi ser kylflänserna, så att det inte är någon mus eller något som har byggt bo där. Vi ska även ta och kolla brytarspetsarna så att de står rätt. Så vi börjar med att ta loss bränsleslangen här. Så ska vi ta och ta bort tanken. Här bak sitter en M6 10 mm. Jag har bara en lång hylsa att dra där. Så lyfter vi av tanken så, väldigt smidigt. Sen har vi 1, 2, 3 skruvar här då. Platta. Nu kan man ju då se brytarspetsar och lite sånt, men vi är inte riktigt klara än. Vi tar bort hela den här kåpan så att vi ser kylflänsen och allting så att det är okej. Och då fortsätter vi med att skruva loss här. Ska jag ta loss den här. Jordpunkten här. Det är ju till dödaren. Och den är viktig. Få tillbaka sen. Så ska vi ta och lossa på bränslefiltret här. En liten... den jädra skruven. Jag bara lyfter undan den lite så. Så har vi en skruv här bakom. Så. Man lyfter den här. Så tar vi då en kik på kylflänsarna här. Se till så att det är ingenting som växer här. Det är inga kryp som har byggt någon bo. Inga möss eller någonting. Nu ska vi ta och kika lite på brytarspetsarna, tänkte jag. Där har vi ju dem. Precis där har du ju avståndet som vi ska mäta. Avståndet mellan de här två ska vara 0,3-0,4. Jag ser att den öppnar där. Den öppningen ska vara 0304. Jag vet inte exakt vad det ska vara i och med att jag inte har någon manual, men det är väl standard kan man säga. Så där, då ställer vi brytarna i öppet läge så. Så hämtar vi ett bladmått. Så innan jag börjar mäta då med bladmåttet här, så tar jag alltid och kör lite brake clean på alla bladen här så att man får bort allt fett. För det kan ju hända att man har mätt någonting inom motorn någon gång, och det ser jag att jag har gjort för det är fullt med olja här. Man kanske har med ett ventilspel eller någonting, och då vill du inte få den oljan på brytarspetsarna, för då kommer ju de inte funka speciellt bra. Så det är ett jättebra tips att ta och avfetta de här innan du börjar mäta på känsligare delar. Så tar vi fram 0,40. 0,4 mm alltså. Så se om den passar emellan här. Ja, det är tajt. Väldigt tajt. Så tar vi och provar 0,3 istället. 0,3 går fritt. Så då är den någonstans mellan 0,3 och 0,4. Och det tycker jag är helt godkänt. Det är inga konstigheter med det. Och här ser ju jättefint ut allting. När vi även är här och dubbelkollar brytaravståndet så kan man ta och titta på svänghjulet. Och de här magneterna som sitter längst ut så att de är rostfria och fina. Och det ser ju väldigt bra ut här. Den här motorn är faktiskt i väldigt bra skick. Jag kan inte vara ute och fiska mycket, det märks ju. Så där. Då tar vi och skickar upp allting igen här så ska vi se om hon går.
Ska vi bara ta och hänga på soppakranen här igen. Så där, nu har vi kontrollerat brytaravståndet och att allting ser fräscht där under. Vi har kollat kylflänsen så att det inte är något bo eller någonting som påverkar kylningen av motorn. För det, då blåser man i topplockspackningen direkt om det skulle vara stopp i flödet där. Vi har bytt olja i drevet. Vi har gjort ordning för gasen, sett till så att det inte är någon skit i den. Så att, ja. Jag tycker vi kör en liten provstart. Vi kör den här till tank, rätt ner. Nu hör man nästan hur det bubblar lite här. Då tar vi öppna kran här uppe, eller ventilationslocket. Så ska vi ta och lufta fram lite soppa här. Det den här knappen gör det är att den trycker ner flottören. Och då kommer ju soppan in. Man tvingar in soppan helt enkelt. Så på andra sidan för gasen här så finns det en överinningsliten... En överinningskanal. Och där ser du. Nu är förgasaren full med bränsle. Så det som kan hända då egentligen när förgasaren är täppt och flottören inte kan röra sig som den ska. Då står ju bara förgasaren och rinner så här. I och med att flottören inte kan stänga sig ordentligt. Men jag tycker vi tar och provstartar. Kör lite chok. Sätter vi den till start. Så drar vi igång den här. Ta lite mer gas. Se om vi kan komma ut på vattnet sen och fiska lite. Det var allt jag hade för idag. Om ni gillar det här klippet, se till att ge det en tumme upp. Och om ni vill följa med om vad som händer i mitt garage och i mitt liv i allmänhet, så se till att prenumerera på kanalen. Så får ni ha det så himla bra så länge. Så syns vi i nästa klipp. Ha det gött, hej!